kravallstaket. De är förberedda, för imorgon kommer det behövas. Idag, dagen innan allmänheten ges tillträde till Nintendos Switch-demo, den enda i Norden så vitt jag vet. Det var varmt och det var trångt där inne. Ni kommer få köa länge. Det slipper jag, för jag var här idag. Så, Nintendo Switch. Hur var den? Den var riktigt förbannat bra. Zelda sticker ju ut. Breath of the Wild är den stora titeln. Framförallt i släppögonblicket. Men även under lång tid, tror jag. Det är som en, ja, som en japansk film. Som att Studio Ghibli hade gjort ett spel. Vilket de visserligen redan har. Men om vi struntar i det istället och tänker att det här var första gången. Ja, då hade det kanske sett ut så här. I alla fall med Nintendo bakom sig. Kontrollen är vad vi förväntar oss av Zelda, fast lite bättre, för att Zeldas kamera har ju varit lite sådär genom åren. Det är stämningsfullt, det är riktigt lovande och det är en öppen värld. Om det här håller i sig hela spelet, ja, det kanske det kan nå Oblivions 580 timmars rekord för mig. Det är jobbigt det. Men som tur är så kan jag ta Switchen med mig, så ingen kommer kunna prata med mig i framtiden. Kanske, vi får se. Arms stack ut annars, framförallt därför att min kollega Björn Falkevik fick så mycket stryk. Herregud. You bastard! Allvarligt talat, det här var faktiskt... Arms var faktiskt mycket bättre än förväntat. Splatoon 2, jättekul. Det här är jättebra. Det är väldigt likt ettan såklart, men det där kommer bli stort. Att köra 12-spelarmatcher där, ja, jag kan se det hända. Tyvärr inte ett av släppspelen. Det är inte Mario Kart 8 Deluxe heller, men bara det hade fått mig att köpa en Switch. Ärligt talat, världens bästa kartspel. Alltid med mig. Och nu med lite nya bonusar och nya karaktärer. Ja tack, det blev bra. För övrigt så var det 60 fps när jag spelade den i handen. Och oj. Så mjukt, så fint. Very smooth. Vad har vi spelat med? Vi har spelat lite Bomberman. Det var kul. Men behöver man ju sitta lite mer med. Själva Switchen sticker ut därför att den känns inte som en Nintendo-produkt. Den känns mycket mer som någonting som, inte Samsung, men kanske Huawei eller LG hade gjort. Det känns som en kvalitativ tablet. Det är inte plastigt, det är inte tråkigt, det är inte Wii U's gamepad. Det är verkligen inte Wii U's gamepad. Joy-Cons känns bra, spakarna är bra, Pro-Controller är bra. Allting, till och med skärmen, 720p visserligen, men till och med den är bra på den lilla bärbara Switchen. Jag är väldigt imponerad. Storleken på knapparna var ju faktiskt inte ett problem. Nej, det är verkligen som första gången man satte sig med en Nintendo DS Lite och tryckte på knapparna och bara, hjälp, den är så liten, jag kommer trycka på alla samtidigt, och man står till mig som jag, men nej. Det sitter ju som smäcken, och det känner vi igen sen Wiimoten till exempel, med det lilla styrkorset. Det stör man sig inte nämnvärt på. Och den typen av problem finns inte på Switchen överhuvudtaget. Så, ja, vet du vad? Du vill nog ha den här. Håller tummarna för Nintendo lite grann, känner jag.